Det är ju jägarstund nu med älgarna och så som ska skjutas. Och vi har fått tag i jägaren Svensson ifrån Östakarop som är värd en intervju i den här utmärkta studion som vi har. Vi intervjuar alla möjliga tosningar. Och nu är det jägaren Svensson. Varsågod, kom in här till vi snackas med lite. Ja. Ni har varit på så många olika ställen, hörde vi. Vi behöver höra lite om det. Jo, jag har ju varit och jagat lite överallt, inte bara älg och älg. Jag jagar två stycken älgar. Jag har ju haft min gamla trotjänare med mig här och jagat då elefanter i Bolivia. Stora afrikanska elefanter med stora öron och sånt har jag jagat i Bolivia. Men elefanter i Bolivia? Ja. Yeah. Elefanter i Bolivia, där har jag jagat. Ja, men det... Kronor, vet du, kan ni få ge mig 5 kronor? Nej, men... Det finns väl inga elefanter i Bolivia? Nej nu, jag har skönat allihopa ju. Jo, för fan, det är bra. Sen har jag jagat kalkoner i Calcutta. Med den här trotjänaren. Jo, då jag sköt dem rätt upp i hodet. Ja, men... Jag stod till dem sådär. Jaha. Ja, det var bra det, för fan. Kalkoner. Rätt där och där. Kalkoner i Calcutta? Ja, det har jag rätt. Kalkoner i Calcutta. Ja, men det är ju för fan... Calcutta. Det är ju för fan bara så... Dåligt jävla luftgevär. Luftgevär? Ja. Luftgevär? Luftgevär? Kom in i bild också. Ja, det ska vi för fan. Jag vet ju för fan hur man jagar i Calcutta. Ja, men det har väl inga kalkoner. Ja, det vill du för fan Calcutta köpa pengar och vill jävla idioter komma in som jävla här. Jävla luftgevär. Och glöm in i mikrofonen. Det blinkar också med skit och vatten. Jävla kukråka. Du kan inte intervjua. Jävla kukråka.